Ja, då är det dagens sista talare. Varmt välkommen tillbaka förra året. David Haska, enhetschef på Riksantikvarieämbetet, som ska tala om första året. Vad Riksantikvarieämbetet gjort för att stödja museernas digitalisering. Välkommen David. Tack. Så jag låter min presentation ladda lite här för att det är lite långsamt wifi ibland. Hur många var här förra året när jag presenterade vad vi då avsåg att göra första året som den här nya liksom, digitala museiuppdraget fanns? En del av er. Ni kommer givetvis ihåg allt som jag sa då. Om ni inte gör det så precis innan här vi startade presentationen så twittrade jag ut länken till förra årets presentation. Så kan ni också göra lite sådär före och efter för att se om ämbetet faktiskt gör det de säger. Men jag ska också repetera det lite, så det här är vad jag tänkte tala om idag under den här presentationen. Vi gör en hel del annat också i mitt team som jag inte hinner med att prata om på 20 minuter. Bland annat Europeana, projekt Evighetsrunor som är en del av det när vi jobbar med digitala forskningsinfrastrukturer. Jag får helt enkelt släppa det. Lite repetition. Ni har sett det lite från redan vad Albin presenterade. Att vår enhet, den som jag och Albin och Viktor som jobbade här i, som presenterade här igår, och Lars som sitter där och en del andra kollegor från mitt team i publiken. Vår enhet tillskapades som ett resultat av det nya museiuppdrag som vi kallade på Riksantikvarieämbetet som vi fick av regeringen i samband med den här propositionen antogs. Där finns en hel del avsikter liksom i propositionen skrivna som den här som delvis har påverkat det vi har gjort, men också givetvis har vi också analyserat sektorns behov själva. Men ni kan känna igen det i en del jag kommer till att presentera här idag och vad som Albin och Viktor redan har presenterat också. Nya uttrycksformer, nya digitala gränssnitt. Att det är den typen av upplevelser som Riksantikvarieämbetet förväntas hjälpa svenska kulturarvsinstitutioner att ligga i framkant med. Eller det här som handlar om att bjuda in medborgarna i landet att hjälpa till att berika de samlingar som finns på landets kulturarvsinstitutioner som egentligen alla våra medborgare är delägare i, i varje fall om vi pratar om innehåll som har utlöpt upphovsrätt. Och sen givetvis då regeringens stora förväntan att Riksantikvarieämbetet ska kunna ta hand om allt det här. Jag återkommer till det lite senare. Så det här är väldigt likt det jag presenterade förra året. Jag har förändrat lite den här liksom, teamdeklarationen lite för att göra den mer heltäckande. Men helt enkelt så är det så här att vi försöker ta fram och sprida generell god praxis för hur man kan använda digital teknik, nya digitala medieformer för att förbättra, förstärka museiupplevelser på olika sätt. Online eller ibland när vi samarbetar med Riksantikvarieämbetets utställningsverkstad i utställningsmiljö. Det är grunden. Och det handlar inte bara förstås om det som Riksantikvarieämbetet utvecklar. Det handlar minst lika mycket om att vara en signalförstärkare. Att sprida vidare det som alla andra svenska och internationella institutioner gör på området så att det får större genomslagskraft i Sverige. Det här är också något jag presenterade förra året och det har faktiskt hållit ganska bra, tycker jag i alla fall. Vi får se vad ni alla andra tycker. Det är ju det att vi har fokuserat på det här med att ta fram generella goda praxiser. Det är också en anpassning till en realitet. En statlig myndighet får inte agera enskild konsult åt specifika kunder till exempel. Så vi bygger inte webbsajter specifikt för ett visst museum eller samlingssajt och så vidare, utan vi utvecklar öppna källkodslösningar baserade på öppet innehåll och så vidare. Och försöker också sprida liksom kunskapen kring det på olika sätt. Så att institutioner själva sen kan anpassa och inlämna det i sin verksamhet. Väldigt mycket handlar det också om att sprida existerande god praxis.
det finns en stor värld utanför Sveriges gränser och där just väldigt mycket på det digitala motorutvecklingsområdet som vi inte behöver uppfinna på nytt här i Sverige. Som ni har sett här av vad Albin har presenterat och även lite det som Victor igår. Jag vet inte riktigt om ni ser den här cirkeln här. Den här symboliserar det att vi försöker arbeta iterativt. Att vi har en första lös idé. Vi baserar den på att försöka känna in vad användare och museers behov är. Försöka definiera vad en lösning skulle kunna vara. Ta fram en prototyp. Testa den och implementera den om och om igen. Gärna i så korta cykler som möjligt så att det våra hypoteser möter verkligheten och användarna så tidigt och ofta som möjligt. Det är inte särskilt bra att bränna 99% av sin utvecklingsbudget på 12 månader och så har man 1% av sin budget kvar och det är först då man testar med användarna och de tycker det är skit. Så det här är liksom ett utvecklingssätt, ofta kallat design thinking, men som många använder. När vi pratar om prototyper också som basis för att ta fram god praxis handlar det om att vi vill ta fram den här goda praxisen på ett sätt också. När vi själva utvecklar god praxis så vill vi också testa de här själva för att kunna med någon form av auktoritet kunna ge råd om hur man faktiskt omsätter den i praktiken. Och inte bara vara liksom skrivbordsryttare som rekommenderar någonting som vi aldrig har gjort själva. I vissa fall så är prototypen kod. Fungerande prototyper som det som Albin visade. I vissa fall kanske det är upplevelser och i andra fall så kan det vara innehåll av olika saker, 3D-modeller till exempel. När vi arbetar med prototyper, och nu pratar jag framförallt här om mjukvaruprototyper, alltså applikationer, webbsajter, appar, så försöker vi ha en så öppen process som möjligt, det vill säga dela med oss tidigt i processen om vad våra tankar är. Det är någonting vi behöver jobba ännu mer med. Men om ni kommer ihåg en av slidesen som Albin visade så såg ni hur vi hade k-bloggat väldigt mycket om det här med generös användargränssnitt. Det är ett sätt att försöka ta med alla er som är intresserade på själva resan under dess gång. Sen så är det också det att vi använder öppen källkod. Det är för att det ska vara så lätt som möjligt, så kostnadsfritt som möjligt för andra att arbeta vidare på det som vi har gjort. Använda öppna API-er, öppna data och så vidare. Alla de här principerna är tänkta att fungera till att sänka barriären, att sänka tröskeln för att återanvända de här resultaten, att omsätta de goda praxiser som vi har tagit fram från den generella goda praxisen till en specifik implementation hos någon av er. Lite då, blixtfart. Nu går jag över till lightning talk mode om man inte har mer än 1 eller 2 minuter per slide. Vi har tagit fram en god praxis för publicering av 3D på webben. Framförallt på plattformar som Sketchfab eller Wikimedia Commons där det redan finns stora mängder av användare som letar efter innehåll som de kan använda. Här har vi byggt vidare på arbete som redan har gjorts i svensk kulturarvssektor på till exempel Hallwylska museet och även andra. Den här goda praxisen, ni ser att det är en blå titel här. När vi sprider de här bildspelen efteråt så vet ni då att alla de här blå länkarna kan ni klicka på och då kommer ni till den här goda praxisen. Den finns redan online. Vi har använt den som underlag också i till exempel workshops där vi går igenom först teorin och sen praktiken i att med fotogrammetri skapa och publicera på webben 3D-modeller. Exempel, jag tog ett lokalt exempel här, hoppas det kittlar någons lokalpatriotism. Här har vi en runkalender, medeltida från Lödöse, som är utlagd på Sketchfab med den typen av annoteringar man kan lägga till i Sketchfab för att förklara vad innehållet är. Och sen så en ganska riklig kontextuell beskrivning av den här kalenderstickan också. Det är för att vi har noterat det när museer lägger ut objekt på Sketchfab att man ofta lägger ut objekten, allt för ofta lägger ut objekten utan nästan någon form av förklaring alls av vad det är för någonting. Det gör det både svårt för användare att hitta dem till att börja med, men också förstå vad det är de har hittat när de väl har hittat det. Och igen, det här är mycket learning by doing i syfte att ha fall att basera goda praxiser på. Arbetet har gått vidare. Det är förresten mycket Victor som pratade igår som har arbetat med det här. Vi har också gått vidare. När man sen då har 3D
representationer. Vad kan man använda dem till? Bland annat så kan man använda dem som stöd i museipedagogiken. Här har vi dels studerat och dragit slutsatser från arbete som andra har gjort. Det ni ser här till exempel är en interaktiv utställning på Historiska museet och en från Naturhistoriska museet. En skalle här som barn kan gräva fram. Och ni ser också en dinosaurieskalle här, en liten mini som pedagogerna på Naturhistoriska använder som ett stöd för att när de guidar besökare runt på museet för att visa hur en viss dinosaurie kanske gjorde ett pipande ljud genom den där röret på skallen och hur det skulle kunna fungera. Vi har också tagit fram under det här projektet egna taktila lösningar och testat dem på plats. Här finns, ser ni ett exempel på en hällristning från Nämforsen. En som är skannad och sedan 3D-printad. Det är den uppe till vänster tror jag. Den är faktiskt, tror jag, nu kommer jag inte faktiskt ihåg vilken som är vilken. Man känner det mest när man rör på dem. Den ena av de här är plast och är 3D-printad. Den andra är faktiskt slagen av en stenhuggare och är i sten. Och det är bland annat för vi ville testa hur viktigt det är med autenticitet i materialet när man vill använda 3D-modeller och 3D-repliker för taktil tillgänglighet. Och i vissa fall är det det och i vissa fall är det inte det. Det har också resulterat i en god praxis, finns tillgänglig online. Länken kommer där senare, eller så kan ni googla efter den. Eller använda valfri sökmotor, för jag får inte rekommendera några specifika mjukvaror. Vi har experimenterat mycket med det här med AI-baserad bildtaggning. Albin visade en del. Vi har haft studenter som också arbetar med det här och vi har en omgång studenter till i år som arbetar vidare med detta. Vi har kommit så pass långt tycker jag nu med det här att vi kan se att det finns en gigantisk potential här för vår sektor. Men vi skulle behöva ett större forskningsprojekt med flera partners och kanske en extern finansiär om vi ska verkligen skala upp det här. Albin nämnde några av de här intressanta observationerna man kan göra, vilket är att många användare inte klarar av att särskilja mellan en människosatt metadatatagg och en maskinsatt. Ett sorts Turing-test om ni känner till det begreppet. Men vi har också noterat här att det finns liksom, speciellt om man använder otränade modeller så att säga, det vill säga generiska AI-er för att göra det här, så får man också med sig de biases, de fördomar som finns i det träningssättet. Appen som Albin visade, om ni testar den så kan ni se att det finns, till exempel, finns en tag som heter Beauty och en som heter Smile. Klicka på dem så kommer ni till att märka till exempel att enligt Google Visions AI så är det bara kvinnor som är vackra och det är bara kvinnor som ler. Och det är inte för att det finns en annan tag, handsome, där alla snubbar samlas. Utan det är helt enkelt bara kvinnor som är vackra. Sen vet inte jag om det är för att män inte ler på foto eller Google Vision inte kan se om män ler på foto som det bara är kvinnor man får när man trycker upp på smile. Men alla de här typen av biases finns inbyggda och det är sånt som man måste vara medveten om man använder den här typen av teknik på större skala. En liten sorts variant men i en utställningskontext på det här med att det kan vara ganska elakt att bara presentera en användare med en sökruta och säga knappa in vad du vill, är att hur erbjuder man ett sätt för till exempel barn som är kanske i 5-7 års åldern och inte alltid kan skriva själva ännu, hur kan man göra det möjligt för dem att utforska Johan Bauers bildvärld? Och det som gjordes här, nu ska vi se här om Wifi klarar av att ladda den här YouTube-filmen, är att i det här fallet, så ni känner ju många av er till John Bauers bildvärld. För övrigt så var det någonting som noterades under den här utställningen, att människor i vår ålder, vi känner till John Bauer, barn, små barn idag gör det inte. Däremot så känner de till begrepp som prinsessa och troll, även om de mer associerar troll med vissa invånare på webben än med vissa invånare i skogen. Vad som har gjorts är att man har byggt upp en 3D-karta av Vättern. Och här kan då barn placera ut modeller av prinsessor, troll, granar, en hund tror jag finns där också. Och beroende på vad de placerar ut så projiceras en
här på de här plattorna bilder från Johan Bauers bildvärld, i vilket prinsessor eller hundar eller kombinationer av dem finns. Det är alltså ett sorts generöst gränssnitt för barn som inte kräver förmågan att knappa in ett nyckelord. En del av det jag har presenterat här nu är vad ska jag säga, relativt långt framme i termer av design eller teknik. Och någonting som kanske väldigt många museer, framförallt en stora mängd små ideella museer i landet, inte är i närheten att anamma. Här handlar det väldigt mycket mer om att komma ut på webben till att börja med och använda den som ett sätt att locka nya besökare. Och det har vi också tagit fram en vägledning för. Den har blivit väl mottagen hittills. Vi kallar den att arbeta med sin webbplats, men det handlar minst lika mycket om att vara medveten om att man kanske inte ens behöver en egen webbplats eller lägga all sitt krut på den, utan att man kanske når fler människor genom att vara på Facebook eller på TripAdvisor om man vill locka besökare. Så det här är lite nedslag i de metoder som vi arbetar med. Jag ska visa en i lite mera, och det handlar om, vi har fått många presentationer här under eftermiddagen om hur man kan nå flera liksom användare på Wiki. Men det finns också en möjlighet att använda Wikipedia för att berika sin samling. I det här fallet så har vi en prototyp här hur man kan använda communityt på Wikipedia för att till exempel översätta beskrivningar på objekt i sin samling. Här använder vi också lite fusk AI. Man kan nämligen först få ett förslag från Google på vad översättningen skulle vara, som man sen kan redigera själv och fixa till innan man sparar. Jag har lite tid kvar, så jag återgår till presentationen och går lite raskt fram. Det här var alltså då exempel på saker och ting som vi har jobbat med. Jag får gå vidare lite snabbare här och ta till lite vad som vi har lite slutsatser och göra lite av den här jämförelsen. Den ena bilden här till vänster, det här är vad jag sa i april förra året att vi skulle jobba med. Mindmappen till höger, det är vad jag nu 2019 kan säga att vi har gjort. Vi har gjort väldigt mycket av det vi sa då. Vi har ändrat inriktningen på en del av det goda praxisarbetet. Men jag får erkänna att jag är själv ganska nöjd med mängden av blåa länkar här som går till redan publicerade resultat. Som ni givetvis är mycket välkomna att testa och ge feedback på. Här lite fokus i det vi håller på med nu. Ni såg Viktors presentation igår där han gjorde en sorts mediehistorisk exposé av immersivitet. Det är för att han just nu är inne i det här design thinking-hjulet och är just i research, empathize, ideate-stadiet. Vi har inte börjat bygga några prototyper där än, men vi håller på att researcha. Crowdsourcing-delen har ni sett lite som hastigast här. Vissa andra saker är numera vilande, som de innovativa, generösa användargränssnitten. Men där, med allt det vi redan har gjort, jobbar vi väldigt mycket med resultatspridning och nätverksuppbyggnad. För vårt uppdrag är egentligen inte framgångsrikt förrän de praxisar som vi har tagit fram faktiskt har omsätts i praktiken ute hos landets kulturarvsinstitutioner. Och här kommer jag lite tillbaka till regeringens förhoppning att Riksantikvarieämbetet självt skulle kunna bli ledande i världen på allting som har med digital teknik och media att göra i kulturarvsområdet. Jag kan som mest koncentrera 4-5 av mina medarbetare till metodutveckling. Det är liksom långt, långt, långt ifrån vad som skulle krävas för att vara världsledande på hela spektrat när det gäller digitalisering. Så det som verkligen behövs här, det är att det är en sorts digitala labbverksamhet som vi börjar nu bygga upp på Riksantikvarieämbetet. Det måste förändras från att vara Riksantikvarieämbetets digitala labb till svensk museie, arkiv och bibliotekssektors digitala labb. Vi måste vara ett nätverk av sammanverkande liksom noder som arbetar experimentellt med ny metodutveckling och också dela med oss öppet av resultaten. Då kan vi kanske uppnå det här målet. Bara mitt team är en droppe i havet. Så vi söker samarbete.
Jag twittrade väldigt många av mina kollegor som är här idag tidigare. Jag har namngett några av dem under presentationen. Vi är alla här. Ni har förhoppningsvis pratat med oss tidigare idag och igår. Vi söker samarbete. Vi sprider väldigt gärna resultat. Hjälper till att sprida resultat från arbete som ni redan har gjort, som ni tror är nyttiga för andra när det gäller digital metodutveckling. Tack. Tack så mycket. Så mycket spännande som är på gång. Är det någon som vill ställa en fråga till David? Jag måste säga, alla vill kanske gå hem. Ja, jag tycker det är oerhört spännande. Jag vill bara nämna det också, att det ni gör med bildigenkänning och computer vision och AI på material. Och där har vi också ett projekt här på Göteborgs universitet faktiskt, där vi använder både oövervakad och övervakad AI för att hitta bilder eller mönster i hällristningar från bronsålder. Mm. Så där skulle vi gärna samarbeta med, och vi vill gärna kolla på crowdsourcing och så på det också. Yes, så att... absolut. När det gäller det här, det finns ju en möjlighet där när det, att kombinera crowdsourcing-tänket med AI-tänket just genom att låta användarna hjälpa till att träna och korrigera uppenbara fel. Och därmed gradvis göra de här algoritmerna bättre och mer precisa. Så AI och crowdsourcing kan med fördel kombineras, tror vi. Vi skulle gärna göra ett projekt. Ja, vi också. Vi ser fram emot mer sånt. Tack så jättemycket. Tack. Tack. Så, då var det sista presentationen för idag. Och imorgon, som ni vet, konferensen är ju slut, men imorgon är det workshops. Och jag vet inte om det kommer komma upp någon information om det här. Så då kan ni titta på den informationen. Och har ni några frågor kring workshops sen, eller imorgon, så haffa någon av arrangörerna här innan ni går. Jag har försökt sitta och sammanfatta här lite grann under presentationerna. Och det går förstås inte att göra rättvisa åt en sån här konferens. Men jag skulle ändå vilja göra några nedslag. Och jag har 7 minuter på mig. Tror jag hinner på det faktiskt. Som jag nämnde i morse så inleddes ju konferensen med att Lars Ilshammar talade om vad som krävs om vi vill skapa världens digitalaste kulturarv. Han listade 3 gemensamma kraftansträngningar från oss i den samlade kulturarvssektorn. Vi måste bygga allianser med andra politikområden och skriva en ny berättelse om kulturarvet som skapare även av välfärd och tillväxt. Vi måste enas om en långsiktig nationell digitaliseringsplan som talar om vad som ska digitaliseras, var och av vem det ska göras och hur det digitala långtidsbevarandet ska säkras. Vi måste klara av att leverera det digitala materialet i olika format anpassat till olika användargruppers behov. Det kostar förstås miljardbelopp, och det nämnde Lars också. Idag pratade Barma Keshmat om nya tekniker för scanning, om terahertz, som möjliggör scanning av böcker utan att de behövs öppnas. Kan miljardkostnaden för digitalisering av vårt svenska kultur komma att sänkas med en sån teknik? Massdigitalisering är förstås en demokrati- och tillgänglighetsfråga och för forskarsamhället helt nödvändigt. Svensk forskning och forskning om svensk material riskerar hamna på efterkälken. Det har vi ju redan gjort förvisso. Och inte minst om man jämför med våra skandinaviska grannländer. Vi behöver big data för att kunna utveckla och testa nya metoder i ett svenskt sammanhang. Många presentationer handlar om VR och AR. Varför är det så populärt? Och det finns förstås flera möjliga skäl. Ett, kanske att den här typen av nya tekniker skapar möjligheter att synliggöra det som mer eller mindre varit låst till ett forskarsamhälle eller andra experter. Det finns förstås en pedagogisk potential i den här nya typen av visualiseringar som möjliggör en transparens, skulle man kunna säga, mellan allmänhet, specialister och forskare och som kan resultera i en bredare tillgänglighet, delaktighet, möten och interaktion. Men det finns kanske också risker eller problem med den här typen av visualiseringar. Det är lätt att förföras av en snygg visualisering. Tolkningslager, osäkerheter kan försvinna. Man ser inte hela bilden. Det kan vara mer komplicerat än vad som framgår. Hur synliggör man olika lager av osäkerhet och säkerhet? Hur behåller man komplexiteten i visualiseringarna? Och att det kanske inte är ett helt nytt fenomen visades också genom parallellen mellan dagens immersiva teknologier, fantasmagorier och andra bländverk från 1700-talet och tidigare.
Och förutom denna historiska kontextualisering så fick vi se exempel på en helt ny teknik via Amiex då, där man söker upp information utan VR-briller eller externa skärmar. Arkivfrågorna har varit många och förstås viktiga. Hur skapar vi intresse för arkivens digitala skattkistor? Hur kan vi i Sverige engagera allmänheten? Det har handlat om nya digitala metoder för att söka i arkiven. Vad är möjligheter och begränsningar när arkiven öppnas för konstnärliga installationer och gestaltningar? Hur ökar vi tillgängligheten? Hur visar vi information om det som finns i arkiven? Hur kan objekten berätta något om sitt eget sammanhang? Hur kan man använda nya generösa gränssnitt? Det har handlat om öppenhet och tillgänglighet och om hur man når dit. Nationalmuseum visade deras öppna licenser förändrade museet. Fritt tillgängliga bilder, hitta nya sammanhang, publika. Man skapar också en förståelse för att samlingarna på något sätt är allas. Bevarandet har diskuterats. Fotografier som riskerar att försvinna i diverse molntjänster. De digitala författararkiven. Behovet av arkeologiska mediala utgrävningar för att kunna översätta information från disketter och annat. Men också bevarande i form av rekonstruktion av historiska skeenden och personer. Vi fick höra om han med hjälp av artificiell intelligens kan chatta med Gustav Vasa. Det har handlat om vikten att arbeta över gränser. Forskare som samarbetar med museer och arkiv gemensamma projekt. Om varför museer och Wikimedia ska jobba ihop. Ett konkret exempel var samarbetet mellan Wikidata och KB. Biblioteksrelaterad data som öppen länkad data. Ja, det är några av de frågorna som lyfts fram under de här två dagarna. Själv är jag litteraturvetare och jag skrev min avhandling om Kerstin Ekmans författarskap för drygt 10 år sedan nu. Och hon är ju en synnerligen etablerad romanförfattare. Men det är inte många som vet att hon själv programmerade ett datorspel 1991. Rymdresa hette det, datorspelet. Det finns ett exemplar på KB och jag har ett också. Och jag behöver någon som kan hjälpa mig migrera det. För att kunna ta sig vidare i det här spelet så, som är textbaserat, så måste man ha läst en roman av SF-författaren Stanislav Lem. Så Kerstin Ekman vill alltså genom datorspelets form få ungdomar att läsa mer romaner. Hon kombinerade det analoga och det digitala i ett format. Och det är ju i litteraturen som vi många gånger först får möta tekniska experiment och farhågor långt innan de realiseras i vår samtid. Så jag måste ju ta ett annat litterärt exempel. Den colombianske författaren Gabriel García Márquez roman 100 år av ensamhet, den publicerades 1967. Och i den lilla byn Macondo, där bor José Arcadio Buendía. Han är mycket intresserad av vetenskapliga experiment. Och i romanen får vi följa modernitetens teknologiska utveckling. Filmen, elektricitet, bilar, järnvägen. Och romanen har beskrivits som den roman som gjorde den magiska realismen populär. Alltså det som normalt sett är övernaturligt framställt som helt normalt. Det övernaturliga och det verkliga är på samma hierarkiska nivå. Jag skulle inte bli förvånad om det kom inflygande någon på en flygande matta in här nu till exempel. I presentationen av Enter Mölndal så använder Marika det här begreppet. Och jag tycker det passar väldigt bra. Magisk realism kallas det för. Men det finns också en bredare anslag och en annan resonansbotten här. Och det var det Dave Patten som citerade en annan författare som menade att för den yngre generationen så finns inte uppdelningen analog-digitalt eller online-offline. Det är samma värld. Det är magisk realism om man så vill. För vårt vidkommande så handlar det kanske inte om att ersätta då analoga traditionella metoder med nya digitala utan att kombinera och att verkligen betona möjligheterna och fördelarna med att göra så. Flera av presentationerna har betonat det här tycker jag. Och inte minst mer generellt att överskrida gränser mellan medier, mellan institutioner, länder och mellan kompetenser. Det är några av de ämnen och frågor som behandlats. Så den här sammanfattningen gör verkligen inte rättvisa åt den komplexitet, genialitet och det engagemang som jag tycker vi har fått se här under de här två dagarna. Jag har lärt mig oerhört mycket och jag hoppas att ni har gjort det också, att ni känner inspirerade och vi kommer tillbaka nästa år. Tack så jättemycket. Tack! Hörs jag? Ja. Jag ville bara säga lite snabbt innan jag släpper iväg här att alla vi som har jobbat med projektet vill
tacka er alla för att ni har kommit hit. Och vi riktar ett särskilt tack till Cecilia Linde för hennes fantastiska insats som moderator. Jag tycker vi ger henne en varm applåd. Tack.